här och julen är typ nästan över. Det är varje dag, annandag jul. Och jag har typ precis vaknat. Jag kom hem och så trött. Jag gick till sängen och somnade. Men nu är jag vaken och nu tänkte jag göra en mina julklappar-video för er. För jag fick lite julklappar även i år. Så jag har väl tydligen varit snäll då. För just nu har jag ingen aning om hur kvaliteten är eller hur ljuset är eller sådär. Men ja, jag kan ju börja med den första presenten som då sitter på kameran. Och det är ett ringljus. Det är som när man sätter på objektivet och upp på kameran och sen så är det jätteljust. Ja. Så jag får fett ont i ögonen när jag kollar in i kameran. Men det får jag bara vänja mig med, antar jag. På juldagsmorgonen så vaknade jag upp här hemma då, med Linus. Och så gick jag upp och gjorde lite risgrynsgröt eller tomtegröt. En varm kopp choklad med marshmallows och riktigt mörk choklad. Och sen så satt vi på Grinchen och åt frukost på sängen och öppnade våra paket som vi hade i julstrumpan. I alla fall så fick jag två par nya såna här flik lashes. Ögonfransar från flik. Och det är två som jag inte haft tidigare. Jag hade innan så hade jag nog två par sådana här i alla fall. Ett par som jag har på mig nu och ett par som är här. Sen åkte vi vidare hem till min mamma och pappa för att kolla på lite kalanka och sådär. Men jag tror jag kollade typ de tre första minuterna. Sen satte jag med telefonen resten. Jag vet, det är fel av mig. Så ska man inte göra. Man ska kolla på kalanka för det är en tradition. Men jag vet inte. Ja, det blev som det blev. Sen åt vi lite mat, julmat som jag är så himla... jag var ju inte så jättesugen på det eftersom att jag ätit julmat sedan hela december. Så det var väl inte liksom no wow så. Men gott med mat i alla fall. Efter maten så satte vi oss inne i vardagsrummet och hade lite paketöppning. Jag fick det här. Det är ett skissblock. Man måste säga fina fint papper med så här, så, you know. De här pennorna. Och det är Helix Oxford 12 stycken pennor. Blyertspennor som jag kan skissa med. Och så fick jag även en pennvässare till det. Jättebra, så här som man kan dela av. Så där skulle man inte göra. Så gjorde man om man skulle ta den så. Och så här gör man väl om man ska tömma den där, antar jag. Ja. Jag fick ett Calvin Klein set med så här topp. Och trosa. Jättefint. Sedan fick jag lite hudvårdsprodukter från Maria Åkerberg. Då är det en sån här lemon freshener och ansiktsvatten då. Och sen är det ansiktstvätt. En ny parfym. Black Opium. Jättefin. Luktar skitgott. Sedan fick jag lite smink också och jag kan börja med två paletter som jag fick. Två stycken från Makeup Revolution och två blush palettes. Och de är jättefina. En är lite mer rosa färger. Och en lite mer skimriga, lite mer bronsaktiga färger. Sedan fick jag en highlighting palett från Sleek.
Och jag har faktiskt inte testat den här än, men det ska bli lite kul att testa. Jag brukar inte använda så mycket highlight, alltså just på ögonlocken och på brynbenet så brukar jag använda highlight. Men jag brukar inte använda så mycket här för jag tycker om att ha det matt där faktiskt. Sen fick jag 5 stycken läppstift från Gerard Cosmetics. Och förpackningarna ser ut så här. Rätt fina, svarta och guldiga. Och inuti så ser de ut så här. Ungefär som ett MAC läppstift. Men guldiga. Och så står det Gerard Cosmetics på. Jättefint. Och de fick jag i färgerna Underground, Vintage Rose, 1995, 1995, Cherry Cordial och Berry Smoothie. Jättefina. Sedan fick jag även 2 liquid lipsticks, också från samma märke, Gerard Cosmetics. Och då fick jag i färgen Immortal och i färgen Ecstasy. Och det är såna här, ja, ni har säkert sett dem här jättemycket. Men det är i alla fall, börjar som ett läppglans och sen torkar det och blir som ett läppstift. Yes! Sedan fick jag även en palett som ser ut som en chokladbit, en vit choklad. Från I Love Makeup, tror jag. I Heart Makeup, tror jag. Och det är Naked Chocolate. Och jag kanske ska öppna den och kolla. Så här ser den i alla fall ut. Det ser ut som chokladbitar här. Och sen är det lite så här som har smält. Och det var så kul. Jag och Linus hade köpt såna här till hans systrar. En vit och en brun. Och så slog vi in dem i så här, vi köpte Marabou-choklad. Så tog vi ut chokladen och sen slog vi in dem i såna här. Och det känns ju liksom som bitar, så att jag tror faktiskt att de gick på det. Vi var där idag faktiskt. Jag tror att de gick på det. Åh, jättefin! Det är olika bruna färger, några matta och några skimriga. Kommer jag använda, jag som typ bara gillar bruna skuggor. Yes. Sedan fick jag 2 par Freddy Pants, såna här. Ett par gråa och ett par svarta som jag just nu har på mig. Och ja, de blev jag jätteglad över. Awesome. Det är typ de enda byxorna jag använder för att jag tycker att de är så sköna. En MAC Pro fick jag. Så nu kan jag verkligen redigera mina videos och sådär, jättebra. Så jag är jättenöjd över den och nu kan jag slänga min gamla. För att den är ju ganska värdelös faktiskt. Så, oj jävlar. Så den fick jag också, jätteglad över den. Och till det så fick jag även ett sådär ett läderfodral. För, ja, så att jag inte rupar sönder den eller dödar den.